Hej och varmt välkomna till dagens sändning med APR Technologies som ska presentera sin rapport för det andra kvartalet 2026. Med mig har jag VD Lars Almhem och bolagets ordförande Peter Nilsson. Varmt välkomna! I slutet av sändningen kommer vi att hålla en liten frågestund där Lars och Peter kommer att besvara frågor relaterade till presentationen. Och med det sagt så lämnar jag över ordet till er Lars och Peter. Så är jag tillbaka när det är dags för frågestund. Tack så mycket. Kul att träffa allihopa. Lars Almhem heter jag, som sagt VD för APR Technologies. Och vi ska dra lite kort om vad bolaget gör, vilken teknologi bolaget har. Lite grann status, marknad, kundstatus, men också vad vi gör framöver. Så lite kort då först. APR Technologies, det är några år gammal, bildades 2011 i Enköping av bland annat Peter som är med här. Han är en av 3 grundare. De andra 2 är Ari Björneklet och Robert Torslund. Och de jobbade tillsammans bland annat med mycket med rymd och space. Det är ett deep tech-bolag och det vi handlar om, det är högpresterande vätskekylning. Och vi jobbar främst inom 3 affärsområden. Det första är chip cooling, som är att kyla all typ av elektronik egentligen, inklusive chip. Det andra området är energy, och i det ingår även batterier, men mycket kring energi och den värmeutveckling som bland annat batterier ger. Och det tredje är space och defense, där space då är lite grann var bolaget kommer ifrån och är väldigt stark inom. Och defense, det är ju bland annat space, men kan också vara de övriga områdena. Och det bolagets teknik gör det att ta bort de termiska begränsningar som blir allt vanligare. Det är extremt uppe i rymden, men det är lika extremt nere på marken numera, till exempel i AI-datacenter. Och det gör att det förbättrar prestandan. Man kan höja prestandan i bland annat i chip. Och det som är grundteknologi, den kallar vi för Rayon, en liten produkt som ser ut så här. Peter som varit med att skapa den här produkten, kan inte du beskriva lite grann vad det är för någonting, vad Rayon gör och hur det fungerar? Jo, det bygger på teknik som kallas för elektrohydrodynamisk ioniseringsfenomen. Och det är egentligen så att vi på atom- och molekylnivå så ioniserar vi vätskan, och det gör vi då med mikrostrukturer, alltså med mikrojonkanoner, och sen accelererar vi då den här vätskan över över olika strukturer. Och vi har ju ett unikt angreppssätt på det här. Tekniken i sig är känd långt tillbaka, men det är ju ingen som har riktigt kunnat tämja det och göra det liksom skalbart. Så att det har fastnat i olika specialtillämpningar, men vi har ju löst den tekniken då med nya lösningar så man kan applicera det nära chip, skala upp produktionsvolymer och allt sånt där då, och få längre livslängd och sådana saker. Och det är ju då frågan, hur kan man använda den här produkten? Och vi ska ta ett exempel som vi kallar för nere i så kallad immersion cooling. Och för att förstå lite grann vad produkten gör så har jag med en liten gammal damm i form av ett chip här som ni kanske ser. Också våran produkt, Rayon, det är alltså den pumpen som Peter beskrev funktionen på. Här är ett chip och det man traditionellt kyler sådana chip med, det som man gör idag, är att använda små kylare, alltså ganska stora klumpar. Det är alltså en luftkylning som man helt enkelt sänker på ner på chippet för att kunna kyla bort värmen. Och det är dels är det fläktar här, men så måste man ha fläktar i hela datacentret för att kunna ta bort värmen ur luften. Men det vi gör, vi sätter på en betydligt mindre liten enhet kylfläkt som är så stor. Och så lägger vi på våran lilla enhet Rayon på den. Och allting är nedsänkt i så kallat för dielektrisk vätska. En vätska som inte leder elektricitet. Alltså man kan sänka ner elektronik i den vätskan. Och den schematiska bilden ni ser, det är hur man har packat ett antal, över 10-tal olika chip i en nedsänkt datacenter. Och ovanför det ligger våran lilla enhet Rayon som trycker ner vätskan och därmed kunna kyla materialet och kylfränsen extremt bra. Och ni ser den lilla ytan som används och den effekt som motsvarar den enorma storleken för kylfränsen. Det är liksom Rayons funktion. Och så här ser det ut mer i detalj. Man har ett chip, vi har en
mikrofläns som kan vara kylfläns. Allt detta sänks ner i vätska, vilket man gör framöver. Och på det ligger våran rayonenhet och flödar vätska ner i mellanlamellerna och får bort det stillastående vätskan som blir varm, och då kyler man på ett helt annat sätt. Väldigt unikt och fungerar otroligt bra. Ett exempel på funktionen. Här har vi satt upp en testsetup kopplat till en kundspecifik input. Och då kan man se hur det ser ut i en vanlig Immersion-lösning. Det ligger själva produkten, chippet och kylfläns nere i en vätska som cirkulerar och kyls ner. Men ni ser också hur temperaturen är i de röda fälten. Det är då våran lilla rayonenhet är avslagen. Sen slår vi på enheten och då ser ni att temperaturen går från cirka 95 grader ner till 60 grader i den här setupen. Enormt stor förändring och bra kyleffekt. Jag kan addera kommentarer så att det röda fältet när man når närmare 100 grader då, det är alltså hur traditionell immersion cooling fungerar. Men vi skapar då nästa generations immersion cooling där vi ökar prestanda på immersion cooling oerhört mycket. Vi ser från nästan 100 grader ner till cirka 60 grader i det här fallet. Då. Så det har en oerhörd impact. Bara som en jämförelse kan ni gissa hur mycket effekt det går åt att driva en sån här effektenhet. Och Peter, hur mycket effekt drar en sån här liten enhet? Ungefär. Det är mindre än 1 watt. Det är typiskt mindre än 1/2 watt också. Så att det är försumbart. Och det är också så att man behöver inte dra extra strömförsörjning till de här. För att det finns alltid lite energi någonstans på korten. Så att därför är det lite enklare att få in det. Om du har en vanlig eller större fläkt till exempel så kanske den drar många watt. Och då måste du designa hela kortet för det. Och då i datacenter som kanske är det största tillverkningsområdet, det är enormt mycket effekt som går åt till kylning. Det går åt mycket vatten med ett traditionellt sätt att kyla. Dels med den vi visade förut men också andra metoder med mycket vatten. Och det går åt mycket, som sagt, mycket effekt. Så det här blir mer och mer i fokus framöver. Ett annat område är Energy som är mycket kopplat till batterier. Och från höger till vänster så ser ni ett drönarbatteri vi håller på att ta fram just nu. Snart färdigt att visa upp. I mitten har vi ett batteri för motorcyklar. Och till vänster har ni ett batterisystem för datacenter. Och den delen är extremt intressant. För datacenter kräver enormt mycket batteribackup, för fluktuationen, energiåtgång är extremt stor. Det kan gå på millisekunder upp och ner beroende på när AI-funktionen används. Och det kan man inte ta den energin från nätet utan man måste ha någon typ av backup. Och de som nu jobbar till exempel med Nvidias nya 800 volt arkitektur har ett stort bekymmer. Det är att kyla när man har så stor effekt in och ut. Någonting vi har en produkt på, det är den längst till vänster. Ett annat område som vi kommer ifrån, det är Space och Defense. Peter, du har ju jobbat med det i, jag tror det är 20 år. Förklara vad vi har för produkter och hur man använder dem. Ja, i rymden då så tror ju många att det är kallt och det är klart det är kallt, men det är som en perfekt termos som isolerar väldigt bra. Det andra sättet att leda ut värme, det är då genom infrarött, alltså att stråla ut. Man har ingen luft som kan blåsa eller någonting då. Och då måste man leda värmen från den komponent eller vad det är man vill skydda eller var det är någonstans till en radiatorpanel eller vad man nu vill, hur man nu har byggt allting. Och det här är väldigt svårt att kontrollera idag. Så att då har man någonting som alltid är på. Vi har då tagit fram en switch och en pumped loop. Och det är alltså, switchen är ungefär som en matlåda, olika storlekar, som slår på och av den termiska kontakten så att man kan koppla den till någonting annat som har termisk kontakt ut till en radiatorpanel. Och då kan man slå på den när man vill stråla ut
Man kan stänga av den när man vill stänga den här termiska kontakten. Man kan också göra så att man har ett alltså rör. Så att man har ett pumpat system med rör som går ut då från den platsen man vill ha, och sen så har man rördragning ut till en radiator eller vad man nu vill ha någonting. Det kan vara att man vill hålla samma temperatur på 2 olika platser eller någonting då. Och då kallar vi dem för pump to loop. Och det finns idag också då pump to loops, men de har ju ofta då mekaniska pumpar, och problemet med mekaniska pumpar är att de vibrerar. Du vill inte ha små vibrationer på satelliter. De har begränsad livslängd så att de håller inte så länge, och de drar mer ström då, så att de blir lite omständigt. Så vi har flera fördelar. Så att det är de 2 produktgrupperna vi har för rymd speciellt då. Och du kan ta nästa bild igen då. Ja, Rayon-produkten sitter alltså i den fyrkantiga och runda enheten. Ja, precis. Det är vätskeflöde som då styrs av Rayon-systemet, och det drar ju då väldigt lite energi. Om vi har ett fall så att du har radiatorpaneler i 2 riktningar på en satellit, så har du solen kommer från ena riktningen. Och när du har solen som lyser på den, då absorberar den radiatorpanelen också. Och det vill du inte. Du vill inte få in den värmen in till satellitens kärna. Då vill du kunna stänga av den termiska kontakten. Och det kan du göra då genom att ha en switch eller en loop. Men sen så kommer ju solen från andra hållet, typiskt 90 minuter senare. Då vill du kunna slå på den första och stänga av den andra, så att du kan stråla ut i vilken riktning du vill. Och det är då unikt och möjliggörs med vår teknik på ett helt annat sätt. Det finns en konkurrerande teknik. Den tar då några timmar att starta. Och då är den här Orbit, alltså på 90 minuter, då är det redan för sent. Våran tar ju då delar av sekunder att slå på, så att vi har en helt annan responstid. Ja. Så det här är en marknad som vi ser är både stor men också växande väldigt fort. En annan marknad då, vi var inne på chip cooling, ett exempel på de chip som tas fram, till exempel Nvidia i det här fallet. Det ni ser är att effekttätheten ökar jättemycket år för år, och det slutar liksom inte. Man trycker alltså in mer energi i ett litet chip, och det måste i sin tur då kylas ner. Och det gör att ju längre upp det kommer i effekt, desto bättre för oss och våran teknologi. Och tittar man marknaden, ja, vi ser att det är en enorm marknad både på Chip Cool Energy och Space and Defense, och totalt är det över 1000 miljarder kronor, och det växer väldigt, väldigt fort. Och tar vi bara en liten del av det så har vi en stor marknad. Sen sist, alltså sen förra Q-rapporten, ja, vad har hänt då? Ja, vi har fått in lite mer pengar, för vi hade en teckningsoption som blev fulltecknad princip. De lilla skvättarna som blev kvar, det var andra som tog. Jättebra. Vi har fått lite order från kärnkraftsindustri som använder våra produkter för extrema situationer, där vi då har en eller ett par lösningar för det, för kärnkraftsindustrin. Vi har sedan tidigare pratat om en techkund. Vi har en förserie som håller på att leverera, och det funkar också väldigt, väldigt bra, de leveranserna. Sen har vi nya dialog med ett antal ytterligare större och mindre techkunder globalt, som vi för liknande diskussioner med. Sen har vi också Soppa, som jag nämnt tidigare, som vi håller på med ett utvärderingsavtal. Målet blir klar med ett färdigt avtal under Q3, så ganska snart. Men Soppas, vad är det för företag, Peter? Soppas, det är ett familjeföretag i Venedig, eller utanför Venedig, Italien. Egentligen ett globalt företag. De är aktiva allt från Kina till USA och massa länder däremellan. De säljer värmeelement till satelliter. I princip alla satelliter, inte alla, men i princip alla. Så att de är ju då inne i de upphandlingarna, inne i de processerna, känner de kunderna. Det är inte bara satelliter de jobbar mot försvar, de jobbar mot
datacenter, de jobbar mot batterisystem, elfordon där deras värmare sitter på alla möjliga ställen. De levererar även värmare till kaffebryggare och hushållsmaskiner, tvättmaskiner och sånt där. Så att de har väldigt mycket, och våran teknik kan ju då också appliceras inom väldigt många områden. Så jag vet inte riktigt hur mycket jag får säga, men vi har ju vi börjar i vissa områden. Du får ta över, Lars, som vet vad du ska säga. Nej, vi har redan börjat samarbeta, vi har varit på mässor tillsammans, vi kommer till strax, och båda parterna ser en väldigt bra match som Peter var inne på. De är duktiga på att värma saker. Ibland så värmde de Artemis, den satelliten, eller den kapseln med människor som gick runt månen häromdagen. De hade 3000 värmeenheter från Soppas i den kapseln. Det de söker nu, det är ju kylning också. Det vi är bra på. Så att det blir en fantastiskt bra match med Soppas på det området, men troligen på betydligt fler områden också. Så det får vi återkomma till. Det vi också gjort, vi har lanserat en ny webbsida som vi håller på att fortsätta uppdatera. Och produkten, våran EOD-modul, heter Rayon. Den är nu registrerad som varumärke. Och det som är kul då, det är att det har kommit ganska många betydande kunder som har kontaktat oss och vill prata just Rayon. Alltså varumärket Rayon har redan satt sig. Och det har gjort att vi har fått en lättare dialog, man kan förklara mer vad det handlar om, och det verkar förstå ganska fort också när de ser på hemsidan vad det handlar om. Så bara det gränssnittet har gjort att vi har fått in kunder i våran pipeline. Vi har varit på mässor, bland annat en batterimässa i Stuttgart, och vi var på en mässa i juli. Det var en mässa tillsammans med Soppas, Farnborough Airshow, som är en av de största airshowerna i världen faktiskt, och var mycket besökt. Vi var med i Soppas monter och diskuterade både batterier men också våra space-applikationer. Ni ser någon där nere i hörnet som vi hade med. Och intresset är jättestort, och det är kul med Soppas för de presenterar oss för sina kunder. Bland annat de stora drakarna i Italien, till exempel Leonardo som är en jättestor aktör inom försvars- och rymdindustrin. Men även andra kunder har de redan nu introducerat oss till. Så att det känns som ett jättebra samarbete. Och intresset för våra produkter är stort. Peter, det här Diana-projektet och TEV-godkännandet, kan du förklara vad det innebär för oss? Ja, just det. Diana är ett program, en slags accelerator som NATO har startat upp enligt en amerikansk modell för att ta in ny teknik och nya leverantörer in i försvarsindustrin. Och försvarsindustrin är ju då landar gärna i storbolag som är etablerade och sen fastnar det, och de har svårt att få in ny teknik i det. Så att de har skapat den här modellen, och då har vi varit med där. Vi var ett av bolag som blev antagna till det programmet. Vi har gått igenom det. Under det programmet så ingick en så att säga TEV-fas där vi kunde certifiera och testa produkter från oss. Och där har vi blivit godkända. Och det gör att vi kan på något sätt komma under en direktupphandling. Vi har redan varit inne i upphandlingsfasen när vi blev antagna till Diana. Och därför kan vi då vara med och direktupphandla och sälja till försvarsindustrin. Så att det underlättar väldigt mycket för oss som en ny aktör inom försvarsindustrin att kunna sälja. Och det här gäller då i princip alla våra produkter och alla NATO-länder, om jag har förstått det rätt. Ja, stämmer. Och det ska vi naturligtvis slå mynt av. Runt årsskiftet så meddelade vi att vi börjar upphandla produktionsutrustning. Det har vi gjort. Nu är de på plats. Det här är bilder från våran enhet i Uppsala på Ångström laboratorium som heter Renrum, så det är extremt rent. Och de produkterna, eller de utrustningar vi har köpt in, är nu under uppstartfas och börjar fungera. Så det är en väldigt intressant och bra teknologi vi har köpt in där som är på plats.
I Enköping så har vi också byggt upp en robotline som bygger ihop våran produkt och gör alla visuella vision-kontroller, sköter själva hopsvetsningen av produkten kontinuerligt, allting helt automatiskt. Kapaciteten är väldigt hög, så den kan vi göra tämligen många enheter i och den går ju att köra dygnet runt om vi så skulle vilja. Så den funkar nu. Det som är på gång nu är att vi kommer besöka fler mässor, några här. Ett exempel är Bex som är då i Rimini i Italien, också tillsammans med Soppas, också i deras monter. Så vi fortsätter diskussionerna eller relationen med dem tillsammans bland annat i Italien. Ett annat mässa, det är en drönarmässa också i september i London, så är det några till som vi kommer att vara på lite senare i höst. Vi fortsätter bygga upp produktionen som jag visade för att få högre volymer och stabila volymer. Vi håller på med våran förserie-leverans till den här techkunden vi har pratat om tidigare. De håller på att testa, de håller på att bygga in det i sina enheter och liner. Vi fortsätter förstärka organisationen. Vi har byggt upp en organisation under våren. Den har funkat, bemanningen har funkat jättebra, så nu fortsätter vi bygga ut den. Vi planerar att teckna ett avtal med Soppas under Q3. Vi har ett antal kunddialoger som håller på att bli kundprojekt förutom de vi redan har aviserat. Så det pågår. Vi håller på och planerar och ska snart åka iväg till ett antal mässor och kundmöten i Kina, i USA, Italien, Frankrike, Tyskland med mera. Och att detta är egentligen bara som är planerat i augusti-september. Så att vi är tämligen aktiva även utanför riket för att hitta rätt kunddialog. Peter, har jag missat någonting? Det vad jag kommer på. Jag får säga att jag har ju varit med liksom, när vi startade upp bolaget och allting. Och det är ju en väldigt spännande fas vi är nu när vi industrialiserar och bygger upp och bygger säljkapacitet och skapar skalbara produkter, skalbart erbjudande, skalbar försäljning. Liksom. Så vi bygger ju en skalbarhet överallt skulle jag säga. Och vi har haft styrelsemöte idag och vi har ju liksom en professionell styrelse och så vidare. Så att det känns bra. Du nämnde skalbarhet, det var bra, för det känns kanske under olika områden, men de affärsområden vi pratar om, allting bygger på samma grundteknologi som då kan skalas upp men göras i lite varianter för olika tillämpningar. Så att vi har en grundproduktion, vad den vi visar bilder på, det är liksom den gäller för alla våra produktfamiljer, vilket är skalbarheten. Tack så länge för oss. Då säger vi stort tack för den här presentationen. Väldigt intressant att höra. Men vi kan bara börja överlag med lite intressanta frågor. Och då så kör vi att när vi visar upp lite så här, om era produkter för era kunder, hur har reaktionen varit? Så här, är de positivt inställda? Så du berättar lite om. Det är många som börjat höra av sig till er. Hur ser allt det ut? Peter, bollar den till dig. Du har varit med på rätt mycket kundmöten. Ja men tack. Det är så att förr så det har alltid varit svårt att förklara tekniken och speciellt förr och då blev det en ingenjörsmässig diskussion och sen så hur ska vi sälja det, hur ska vi implementera det. Nu är det så att det är lättare att förklara än vad det har varit förut. Men det är också så att kundernas behov har aktualiserats mer och mer. Det vi märkte när vi startade bolaget och innan dess, det var att för vi höll på med mikroelektronik, 3D-packaging och massa saker. Men när detta kommer så kommer det behövas helt annan kylning än vad som finns tillgängligt idag. Så vi såg att det kommer komma, men det var ju inte akut då. Och nu kommer ju kunderna, de sitter med de här problemen och det är också politiska och existentiella problem att vi kan inte hålla på med sån energiförbrukning som vi har idag, utan vi måste energieffektivisera system, datacenter och annat. Så det är liksom, problemen har kommit upp på ytan och kunder
testar lösningar lite mer. Och det är också så att dagens lösningar, cold plates till exempel, folk har ju hållit på och optimerat dem oerhört mycket, men de blir inte mycket bättre. De kan förbättras 5% och timmaterial kan förbättras lite grann. Men man behöver ta ett större steg för att ta nästa liksom, nivå. Så att det är väldigt bra timing just nu. Om jag bara fyller i, och hastigheten i branschen är ju extremt hög. Man pratar om komma en generation. Förr var det ett år, nu är det liksom ett kvartal och knappt det innan nästa generation av ny produkt kommer. Och det är just det med immersion är inte ännu så jättevanligt, det vill säga att man sänker ner allting i en vätska. Men alla stora har det i pipelinen för att den fysiska barriären är så stor att man kan inte optimera med det man har hur länge som helst. Så vi ligger väldigt bra i tiden. Och så, som vi förklarat tidigare i presentationen, om man tittar på en vanlig immersion cooling så är ju den har ju väldigt högpresterande, men vi boostar ju den ytterligare. Ja, mycket intressant att höra. Vi kan gå vidare till att under den här perioden nyttjades hela er teknisk till ungefär 99,85% och tillförde cirka 55 MSEK. Hur ska det här kapitalet faktiskt användas och hur långt räcker det med nuvarande investeringstakt? Det räcker säkert 12 månader framåt. Men det vi ska nyttja pengarna till är att bygga organisation. Vi ska också fortsätta göra investeringar i produktion men också i testutrustningar och sånt. Så att vi bygger upp bolaget successivt för att kunna möta, dels för att kunna skapa rätt approach mot våra kunder idag, men också framförallt att man har en produktionsapparat som är mogen och kan klara de kraven som kommer från stora techjättar. De ställer ganska höga krav på alla leverantörer. För vi vill nämligen jobba direkt mot kunderna. Och nu är Sopas en partner, men i många lägen, inklusive den techkunden vi har, det levererar vi direkt. Och då måste vi också matcha de kraven som ställs. Så det bygger vi upp. Och en förbättrad sälj- och marknadsföringskapacitet. Ja, tack. Yes. Yes. Vi kan bara gå vidare lite till hela personalen. Ni gick från 15 till 20 anställda och nu också plus konsulter. Vilka roller var viktigast att få på plats och vad är det ni känner fortfarande saknas för att hela teamet ska vara helt rätt? Det är klart vi saknar inom alla områden och vi förstärker faktiskt alla områden nu. Dels är det på utvecklingssidan där vi ökar kontinuerligt våra resurser. Det gäller att hitta rätt personer så vi gör det i den takt vi så snabbt vi kan med att hitta rätt personer. Som Peter var inne på så måste vi också bli betydligt mer kraftiga mot marknadssidan. Kunder måste ha en kontinuerlig uppföljning. Vi måste finnas så vi kan liksom jobba inom varje segment. Så därför måste vi också bemanna upp oss på den sidan. Både i direkt linje mot kund men också liksom bakåt, snäppet bakåt som en dialog mellan kund och utvecklingsavdelningen. Så det bygger vi upp just nu. Yes. Vad skulle ni beskriva är flaskhalsen just nu i er produktion? Är det material, precision i själva tillverkningen eller att få repeterbar kvalitet mellan alla de olika enheterna? Nej, flaskhalsen är, nu bygger vi upp ganska stora volymer, så vi har en del flaskhalsar, men alla de har vi identifierat. Vi hade jag hade en oro i våras för vissa saker, för vi bygger egentligen en känd teknologi, men med APRs teknologianvändning inom känd teknologi. Och då är det några områden som är lite nya. Och det är alltid en lite oro för mig när det är lite nytt i processvärlden. Men det har gått förvånansvärt bra under våren och vi har bra yield så nu kan vi liksom öka tempot och bygga upp en större kapacitet. Så vi ser inga direkta flaskhalsar som är svåra att hantera. Ja. Som du tidigare nämnde så har ju APR förkvalificerats för NATO-upphandling och ni berättade ju lite om det. Hur ser faktiskt den hela vägen från förkvalificering till faktisk affär ut? Peter, kan du ta den? Egentligen Eriks område Ja, här, men jag får försöka.
Ja, men förkvalificering, då är det ju då i NATO så har vi blivit tilldelade ett testinstitut. Och då har vi fått skicka ett gäng produkter till dem som har fått testa externt då med vår hjälp och support. Och när det har testats då det har varit miljötester och säkerhetstester och diverse tester. Och sen har de gjort en rapport på det och så har det skickats in då inom NATO-strukturen som då har fått säga ja eller nej på det och då fick vi ett ja. Sen så ska det då säljas och det är inte så att bara för vi är godkända där så är det inte så att det säljs automatiskt utan vi behöver fortsätta säljarbete mot försvarsindustrin. Då är det så att vi har produkter som är med på en speciell hemsida till exempel inom NATO där om man godkänt så får man publicera sina där. Vi blir också inbjudna att åka och besöka olika aktörer inom försvarsindustrin som är NATO-kopplade då. Ja, och sen är det liksom att stänga affärer och se till att vi kan leverera och ja. Tackar så mycket för det. Ni har ju mycket affärer inom själva rymdindustrin och försvarsindustrin. Men själva ordern från kärnkraftsindustrin var ganska liten. Endast 643 000 kronor. Är det här marknaden som ni vill växa i eller mer en bekräftelse på att tekniken faktiskt håller i tuffa miljöer? Ja, både och. Det senare är ju viktigt, att det bevisar att det håller i tuffa miljöer. Och sen vi fokuserar på de affärsområden som vi har beskrivit. Och det är där vi ser de stora volymerna faktiskt. Mm. Men vi tackar inte nej till kommande order därifrån. Jag förstår. Nej, men det var dagens sista fråga och så med det så avrundar vi dagens sändning. Vi säger verkligen ett stort tack till Lars Peter för den här presentationen och frågestunden. Och jag önskar er alla som kollar en väldigt fortsatt bra dag. Tack så mycket! Tack så mycket! Tack så mycket!